Mormor. Varför ligger de här solglasögonen i här i korgen? De här solglasögonen brukar Teresa ha. Jag tycker det är så häftigt. Har du döpt henne till Teresa? Tycker du inte att det är lite creepy? Jo, det är creepy. Creepy. Det är creepy. Ja. Det är creepy. Creepy. Och så med de här ögonen. Creepy. Men hon är inte farlig. Nej. Jag vet folk som kommer in där första gången och typ är på rädd på att hälsa på den här människan. För att det ser ut som en människa. Och bara, nej men gud, det är liksom en docka. Hej då, Teresa. Om någon skulle låsa in mig en hel vinter när det är becksvart 24-7 så skulle jag dö. Och det skulle vara tack vare Teresa, för hon skulle döda mig. Man kan dö här!